Ja, hej hej alla. Nu är vi framme vid näst sista komponenten här till den här upphängningen utav video. Ja, den här mobiltelefon helt enkelt. Det är en liten grej som jag har ritat på ett papper här. Och sen har jag då funderat lite kring det där. Jag ska visa vad jag har funderat på här. Så där så tänkte jag att den här skulle se ut, den här biten då. Det ska vara en liten stopp där så att den här ska ju trädas in i den delen som fortfarande sitter på lampan. Och sen är det en stopp här så att den inte ska ramla rakt igenom. Och sen sitter kamera, den här kulledsfästet kommer här. Men då är det så här när jag skriver ut saker på en 3D-skrivare. Då är det ju så att helst så ska det ju inte vara sådana här uthäng så här som det här. För han kan ju inte skriva i luften utan då måste han ju skriva ett sånt här trä som jag visade förut här som går upp och stöttar den här biten här. Eller om jag lägger ner så istället. Ja, då kommer han ju att hänga i luften. Där, en liten bit här. Han kommer ju att ligga på det hörnet. Och det hörnet. Och då får vi ha en liten snårskog under här för att hålla upp den. För han kan ju inte skriva den här delen i luften här. Men då finns det ju ett mycket enklare sätt för den här delen. Det spelar ingen roll vart den sitter här uppe eller nere. Så den kan vi ju lika gärna sätta här uppe. Så att vi kan göra en bit som ser ut. Vi kan göra en bit som ser ut så här. Och sen kommer den här. Så. Då blir det helt annat. Har vi vänt upp och ner på den här. Då kan den ju faktiskt ligga platt på bordet här. Och det behövs ingen skogen under utav små träd som håller upp någonting som hänger i luften. Allting kommer ju att vila på bädden här nere. Och sen skriver han rakt uppåt. Och det är ju ingenting som hänger ut någonstans. Allting kan ju byggas på. Ja, det är ju hålet här möjligen då som det kan bli. Men det brukar gå bra att skriva runda hål för det är ju inga plana ytor eller vågrätta ytor som ligger i luften. Utan han har ju alltid någonting att skriva på kanten där när han kommer upp dit. Eller också så gör vi en liten trästruktur som håller upp i hörnet. Det gör ingenting. Den blir så liten. Den är lätt att få bort. Så då blir det ju så här istället. Och det spelar ingen roll. Nu ser vi ju biten upp och ner här. Så ska han ju inte sitta så här. Utan han ska ju sitta så här. När vi vänder på den så att den här grejen kommer uppåt. Så. Men den här kommer ju då hamna här uppe istället. Som ska hålla kameran. Men det spelar ingen roll. Hur kameran kommer. Den kommer lite högre då. Men det gör ingenting. Så då gör vi den. Då ritar jag den så där istället. Eller kaddar den. Okej? Okay? Då får vi hoppa iväg och kadda lite då. Vad vi göra. Och det gör vi här det. Det är vi här det. Jag får flytta på lampan här och kanske mitt ansikte försvinner, det vet jag inte. Men den är så skarp den här lampan så jag kan inte ha den här. Flyttar undan den så. Det är den där. Vad vi ska börja med nu då, det är ju faktiskt att börja med att skriva ut den här ryggen då. Den ska vara 35,5 gånger 29,3 har jag sagt där. Och då gör vi så att då gör vi det med att ta en rektangel med centrum i där. Så. Och den ska vara hög 35,5 35 går ju, varför så var det en halv millimeter, det spelar ingen roll. Och sen den bredden 29, ja det ska det helst vara 29,3 tror jag. För att den ska inte glappa för mycket där i.
i den där falsen som den åker in i. Så. 3,3. Då har vi den där stommen där. Sen så ska vi ha den här lilla kanten här då. Som ska stoppa så han inte ramlar ur. Och då fortsätter vi väl med att göra en rektangel där också. Och då kan vi ta en sån där rektangel. Så. Man börjar där. Och slutar där. Och vad kan vi ta? Den kan bara hugga till med någon tjocklek där som är lagom 3 millimeter. Kan han få vara tjock. Och sen så ska han vara så bred som han är där. Samma bredd som den andra. Doink. Så, då har vi den gjord där. Sen kan vi då tillverka den. Då går vi ur skärts här först. Så. Och sen tar vi. Blir det inte något streck där? Jag vet inte, det märks snart. Så. Det är hela den där. Den får inte vara tjockare än 2,7 för då går den inte in i det där spåret som man ska sitta i. Så skriver vi 2,7 där. Så. Då har vi den. Och sen ska den där fliken sticka ut där då. Och då har vi ju det på sketchen här. Syns den där. Den ska sticka ut. Och där kan en också hugga till med vad. Den ska bara fungera som en stopp. Så den kan en bara rycka till med någonting här. Det är inte så noga. Den kan få vara 2 millimeter. Så. Ja, fast den inte så utan minus 2 millimeter helst. För att det gick ett fel håll. Då får vi gå in i den igen där. Och sen får vi lägga till ett litet minustecken där. Så. Och det ska vara join där. Den ska sitta ihop med den andra. Det där är inte godkänt. Vad gör jag för då? Det är konstigt här. Stänger. Början från början. Den. Där. Det är rött. Varför då? Vad är det nu då? Nu demonstrationseffekt igen. Kolla här. Han står väl kvar på kutt där förstås. Nummer. Den ska ju stå på. Så ska han ju stå. Minus. Nu ser jag inte vad det står där. Står det 2 där? Nej, 4 är den andra ansättare. Nu passar han på det jäkel. 2 millimeter. Så. Det är väl bra. Nu har vi den biten. Nu ska vi bara göra den där biten där. Och den gör vi på en sketch som är där. Den där planet där. Det är mitt i det. Så. Då gör vi en sketch på det planet. Create sketch. Så. Och sen ritar jag ut den här. Den har jag begärt och ska vara 15. Bred. Och 15 plus 7,5. Jag tar en rektangelverktyget igen här. Så. Börjar där. Den. Ja, nu finns inte de här. Den syns här, men den finns inte på den här sketchen. Så för att den ska finnas på den här sketchen så jag kan få saker att komma på rätt ställe här. Då trycker jag på P. Och sen trycker jag på den där. Då kopierar jag de här streckkoordinaterna här. Okej.
Så som jag släcker den här nu, body släck, där, då har jag den här kopia utav den här så som ser ut. Då kan jag rita här, då kan jag ta rektangel här. Hallå. Där. Så. Och den ska vara 15 hög. Så. Och sen så ska den vara 15 plus 7,5. 15 plus 7,5. Står det där nu? Jag gör det. Så. Då har vi den delen där. Så väldigt bra. Okej, och sen ska vi ha ett hål här. Och där ska vi ha 8 mm stort. Och det ska vara mitt i den där. Och sen så 7 ska det vara. Nej, 8 ska det vara. Och då får vi göra det 8,5 för att skriva. Han skriver inte 8, han skriver lite mindre. Och sen så ska avståndet vara från den till dit. Ja, 15. 15,3 blev det. Jag var nästan nära där. Så. Och sen så ska vi runda kanterna där då. Det kan jag göra med den där då. Så. Och så. Och radion på dem då, de kan ju få vara... Ja, spelar ingen roll. Det kan vara sådär då. Det ser bra ut. Vad blir den? 4. Ja, okej. Så. Då har vi den utritad mitt i. Mitt i här har vi den så. Men i själva verket ska vi ha en del där och en del där. Ja, det ska vi ha, ja. Då gör vi. Den ska vara 6,6 emellan och sen så tjockleken på de här två, de kan få vara 4 mm. Så det blir 4 plus 4 är 8 plus 6,6. Finish den här först så. Sen tänder vi på body. Sen tar vi den här. Så. Och sen gör vi den båda hållen här. Symmetriskt så. Och där sa jag att den skulle vara 4,8 plus 6,6. 8 plus 6,6. Så. Och då blir han väldigt bred. Det är klart han blir. Då blir det så bred som helst. 4 tjockt. Nej, det är för tjockt. Det är 4, 8. Ta 6 istället. Det räcker med 3 mm på varje. Ja, men vänta lite nu. Gjorde han nog så att han tog 8 vart höll här. Vet du. För den där är ju 15 den. 6. Nej, det gjorde det inte. Okej, här har vi den. Så. Edit. Vi drar bort 2 mm. Så istället för 8 där. Det är 6 där då. Så. Okej. Så ska det se ut nästan. För sen vill jag ju ha en öppning emellan här. För att göra det enkelt så kan vi göra en sketch här. Det är ett sketch. Och så gör vi ett P på den. Så kopierar vi de här kanterna här så vi får linjer och gå efter så. Där är den. Och så har jag centrumlinje här också. Ring så kommer vi.
Så. Och det ska vara en centrumlinje. Så. Sen, ja sen blir det ju så här då. Då blir det en rektangel där igen. Ja, en rektangel, vi kan ta en sån där då. Så där. Och den ska vara mitt emellan här. Och där vi kan ta vart som helst egentligen. Så, och den ska vara 15, för det var ju den där. Där. Och sen så ska den vara 6,6. Det är skåran där. Så. Ja, i den där. Ska vi tända den där igen. Så. Ta den där. Så. Nu har det mycket här. Jag gör inget. Jag bara klicka i. Den där ska jag inte ha. Den ska jag inte ha. Varför fick jag den för? Det vill jag ju inte. Varför följde den med för? Jag var på och peta på den. Så ska det se ut. Sen så ska vi dra så här. Och fjong. Och den är ju 15. Nej, den ska gå ut 15 plus 7,5 då, va? Så vi ska alltså dra ner den minus 15 plus 7. Kan vi 7an där, 7,5. Då ska den komma ända ner till bottenplatta där, stämmer det? Nej, det gör det inte. Nu ser jag har fått fel här. Ja. Inte plus och minus. Gick inte det? 22,5 då. Så ser det ut. Nu är vi nere i böttaplatta där så. Då klämmer vi till med den där då. Men det stämmer ju inte. Den fick ju inte med sig den där sista ut där. Eller? Vad är det för konstigt? Hallå? Ja då, det är bra. Så där ska den se ut. Nu ska man kunna skriva ut den. Nej, kolla här, han smet till med en liten bete där som han inte fick med sig. Vad innerst in i... Varför det för då? Jag vill kolla på sketchen här. Jaha, kolla det där strecket och det där strecket där. Det var det som sket sig. Okej, fick jag inte med det där strecket där på... Jag gjorde P. P. Där. Släck. Body. Ser ni här? Ser ni här? Där är det rätt. Där är han ända ut. Men där är han inte det. Vi gör så här. Så. Och sen tar vi bort det där strecket. Så. Nu ska jag stämma. Nej, det är väl fortfarande så håller han på ena kanten där.
Ja, så det var knösigt. Du fick jag inte med den i alla fall där. Eller var det den här, var det den här som dummar sig? Nej, det hände något konstigt där. Där är han bra, men där är han inte, för att där är det fel någonstans. Okej. Sketch. Jag tyckte nog att jag fick med mig rätt. Nej, där har vi jag drog strecket där istället för där. Gud nej. Nej. Kolla. Där drog jag strecket, där skulle jag draget. Där. Skulle det vara. Okej. Klipper vi bort det där strecket där. Så. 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 Nu. Det var rätt. Nu är det rätt. Nu är det öppet emellan här. Jag blir stöllig. Och så han får knörket till sig den istället. Vilken jävla grej det är. Vad roligt det här är. Jag skrattar till dagar. Kolla här, vet du. Hur fick han till det? Så ska det se ut. Ja, så det här är för roligt. Nu då. Okej. Nu kanske det liknar. Men det här är ju kul, för då kan ni ju se vilka fel det kan bli. När bara slarver. Hur jävla dumt som helst kan det bli, bara slarver för mycket. Men nu har vi i alla fall en bit där som den kommer att funka. Om den inte, nu vet ju inte jag om den här bredden är, den har jag ju mätt på det här lampfästet där. Att det ska få plats. 2,7 mm tjock platta där, men det får vi se, det är inte säkert. Och sen så ska vi ha här emellan, så ska det vara 6,6, för det har jag mätt på de där kulleden där, att den är, de här två halvorna ihop är 6,6. Det har jag fått. Ska vi se om det blir det här då. Nu har jag fått rätt mått här. Nej. Ta den där och den där. Ja, 6,6 har vi där. Då, det ska nog funka det där. Vi provskriver väl en, annars får vi skriva ut en ny. Men det går ju åt plast också. Det här går ju åt mycket plast till. Men förstår ni nu, här kan vi ställa dem. Kolla vad flat han är helt flat i botten där nu. Sen kan vi ställa på bordet där. Hopp, då gör vi så här. Där skickar jag iväg den jäkel. Oj, vart tog den i vägen nu då? Där. Nähä. Vad har han på med nu då? 3D-print. Jaha, så. EMF, nej. STL, ja. Export. Ja. Vad ska jag kalla den här för då? Mobilfäste bas, kanske? Baso. Jaha, stora bokstäver. Jag hatar det här jävla tangentbordet. Inte ha stora bokstäver. Bas. Ja. Hallå. Och den hamnar på downloads. Nu är allting tvärvänt här. Jag vill inte ha den på downloads. Jag vill ha den på Kingston. 3D-filer. Där kan jag hålla i. Så. Save. Sedan
hoppar vi till 3D-skrivaren. Prepare. Import. Lokal disk kan han hjälpa på det här också nu. Varför han börjar könstra sig så för. Hallå, där. Där. Så, och så ser vi här då. Nu så står den med ryggen emot så som vi inte vill ha den. Och kolla här nu vad jag menar här nu då. Ja, där alltså. Att här kommer den hänga i luften. Nu kommer jag skriva i luften här, det går ju inte. Och det är därför då som jag inte ville göra så, utan vi måste liksom rotera. Och så gör vi så där. Kolla. Nu börjar jag inte skriva i luften någonstans. Nu ska jag kunna skriva ut det så. Ja, titta, det blir ett litet trä där som växte in i hörnet som jag sa där, men det gör ju inget. Det är så lätt att bryta bort det. Det blir ett par små trän där. Och det blev jämnt längst upp här bara för att han får ju skriva lite grann i luften där då. Så står träet där. Men det var jättelätt att bryta bort dem. Då så, då ska vi se om vi har skrivan igång. Då pausar jag och ger en liten stund här. Ja, då har jag satt på skrivaren. Nu ska vi ta och skriva ut den där då. Klickar vi där. Och sen så ska vi ha vit färg. För att andra behöver ta slut där. Så det blir det tredje magasinet där. Där. Så. Den där ska jag inte ha. Den där ska vi ha. Tänd. Okej. Då ska det vara på G här. Ska han börja värma upp här. Först värmer han munstycket, sen värmer han bordet. Så att kan vi inte göra så mycket mer. Det är bara att vänta. Så då bryter vi den här. Ja, så där blev den när den blev utskriven. Och den passar bra i hållaren där. Nu fattas det skruv där och en skruv där. Sen är den klar. Sätta i kameran, sätta upp den. Så att skruvarna, de gör vi i nästa video och så monterar vi den då också. Så får vi se hur det funkar. Och så att vill ni se nästa video så klicka gärna på subscribe så ni inte missar den. Klicka gärna på gilla om ni gillar vad ni ser också, eller klicka inte gärna på gilla om ni inte gillar vad ni ser, det får ni bestämma själv. I alla fall så kommer jag tillbaks, vilken ni vill eller ej, så kommer jag tillbaka med en ny video som visar den här blir klar då. Så tills vidare, hej på er!